Ja, här på Jurmo så har festivalen startat. Första bandet har inte riktigt spelat än, men folk och börjar komma i stämning här i alla fall. Väldigt, väldigt trevligt är det. Regnet hänger i luften och vissa har snyggare kläder än andra. Här sitter ni. Vad väntar ni på mest idag? Alla ser ut som dig. Dennis, såklart. Jag väntade på masshysteri, men de har ju ställt in. Så att jag funderar på att simma hem. Vi måste ju ta och kolla på din jacka här. Den är ju fantastisk. Nej. Helt otrolig. Ska jag ställa mig upp? Jag har även byxor. Ja, det ska sägas att jag även har matchande shorts till det här. Det kanske kan bli någonting för morgondagen. Vi ser alla fram emot. En applåd för kläderna tycker jag. Nej, det ska väl jag. Nej.